Hallå, det här är Kanna. Jag ska betygsätta The Bars från 0 till 46. Men det är blott ett ögonblick på det stora hela. Hjärtat skriker, gå och skriv din historia redan. Jag är från en annan tankeskola. Jag tänkte stort som jag kom för Alexanders krona. Tankekedjorna blänker, tvivel är den fjällande länken. Jag tänker den större bilden, inget spel för gallerierna. Jag och dem vill dela allergierna. Kan det här vara då? Det låter nice. Jag tycker att det låter nice. Jag är väl lite blown away kanske. Men jag tycker att det... Jag gillar de två sista linesen är... Det känner jag mig helt hemma liksom. Så det blir en... Nu hade jag ju världens sämsta. Jag har inget flow när jag kör här själv. Men kanske en 20 kanske. 20. Vad fan är det här? Gud. Det här är Param, eller? Du är trött på att höra det blev som det blev för mig. Mina dåliga vanor. Du är trött på att be för mig. Nej. Du ser ingen förvandling. Kan inget här stanna mig. Nej, det är inte klart. Men ska sanningen fram så kom sanningen fram med dig. Och vad fan är det här? Men ska sanningen... Nej men gud, jag börjar känna igen det här. Och så kommer det så här, så är det Skander och så kan jag inte det. Och så blir det jättekonstigt för att jag är stor fan av Skander. Men jag gillar det. Jag tycker att det är nice. Det kanske är en 25 i alla fall. 25. Hata på andras tur. Det är sånt som folk blir någonting för. Är det gad eller gat? Eller vad är det? Ditt sätt är fett jobbigt, bror. Bara därför. Men jag låter det slide för idag är jag snäll. Vända andra kinden till och önska dig well. Fortsätt att göra den här skiten som är sund för din själ. Ingen annan kan hjälpa dig om du inte älskar dig själv. Jag är helt med dig som har skrivit det. Hör dig. Men... Jag vet inte. Alltså det är, jag tror att det är kanske... Det är nog en... Kanske, fan vad sa det? 23 kanske. Så det är ändå över 20 där, 23. Sätt för många ge upp utan att börja sitt letande. Medan andra fastnar i ett oändligt tvekande. Några blir dömda mot sitt nekande. Gick igenom livet medvetna om sitt felande. Helt vilsna i sitt agerande och tankar. När du ser dem vet du att det är en död man som vandrar. Heavy shit, alltså. Det är lite så... Lite heavy. Jag tror att 15 på den här, så... Jag fastnade inte. Det var liksom bara en text som jag läste. Men 15. Ja! Jajamän! Okej. Okay. Det här är ju definitivt finska då. Eftersom jag... är jättebra på finska så känner jag direkt att det här var ju jävligt fett. Ja, likotat vartalos kukkärme. Kela naisoit joitte voi sano ennen. Me katon sua kirest kanta pähen. Ja just oit kires voi sit es anta päte. Det här är så bra. Jag tror... 50 fanns inte, men 40 i alla fall på det här. Jag kände den päte. Det är nog kanta på här, det var nice. Så 40. Fan, jag är 100% på att det är 40. Det var jag igen. Och nu har jag precis betygsatt lite rader. Det var lite både och. Jag är ledsen Skander att jag inte visste att det var du. No hard feelings. Men det var kul i alla fall. Och jag tycker att ni alla ska följa mig på Instagram, sociala medier. Ibland twittrar jag också och det får ni läsa också om ni tycker sånt kul. Det här är Kanna. Peace out. Det var det! Det var det. Vad sa jag? Vad fick han? 25. Åh, oh, det är över. Det är över.